säkert hört talas om mig. Clark Olofsson. Och världskändis över hela jävla världen. Om jag inte kunde vara bäst, vad att vara bäst? Skulle jag fan mig vara bäst? Trailer party here. Just wanted to say thanks for clicking on the video. And thanks. I guess subscribe and share with friends and family. Back to the video. But what a sense. Alltid varit en superstar. Jag ångrar ingenting. Jag blev Stockholm Syndrome-mannen med hela världen. Men fan, det borde ju heta Clark Olofsson-syndromen.